Thank you.
Thank you.
om att man inte ska gapa efter för mycket. Hade han lugnat ner sig lite så hade han fått en andra plats i alla fall. Men nu kommer... Thank you.
Yeah.
som går genom chikanen. Tidman är borta, då är det
Får ligga lugnt på andra platsen, tappar lite på insidan, tappar ner till tredje platsen där borta. Samtidigt som Dinger Harms har hittat en härlig liten ås för Kisser. Nu är drivaxel för Jelmens också. Ja, där har Monaco ut och vinka lite. Ge dem Monaco ut och lite varmt och vinka! Det är inte just nu om vi tittar på den totala VM-tabellen på en fjärdeplats i VM vad det gäller Supercar. Men det är bara, jag tror det är 3 poäng tror jag som skiljer upp emot tredjeplatsen, så att han har ett bra läge inför finaltävlingen. Och det är Jörgen Jönsson i den tabellen tror jag. Jörgen Jönsson ligger inte alls med. Han tycker så mycket med om metrarna i Supercar än Jörgen Jönsson riktigt där. Ja, så kör vi ihop lite när vi ska vara Mr. Damien Harris. Hittar vi på B-finalen för seniorer. Kommer in i kyrkan och kan prata!
Sen har du sett några grejer. Först så får de första bästa metrarna. Israel så får de bästa. Sen vi släpper inte mot det. Istället kommer Margareta Andersson på den andra och Sandra Hultgren kan singla iväg från täten.
Fjäll får en sjätte. Sandra Hultgren ifrån SM Poeta vinner för andra året på raken på Stamholmen. Och nu har vi skickat ut vårt språngmarskade reporter Kristian Holmgård i jakt på en tidningsintervju med fröken Hultgren. Andra raka för Sandra Sten. Men Kristian får lägga på ordentligt språng. Sandra Hultgren, SMK Eda. Vilken bragd, vilken bragd. Nu Kristian, får du hålla på. Kom här Sandra. Kom här ut här. Vi måste ta emot publiken. Där ser du nu segling i dag för 2014, Sandra Hultgren! Ja, fan vad jag gör. Du, två år på raken. Ja, jag gjorde det. Ja, det stämmer. Du har nästan glömt det. Ja, jag gjorde det alldeles nu, faktiskt. Men du var ensam fullpoängen in mot A-finalen. Ja, det var min dag idag. Det var jag verkligen. Och vem i finalen gick tankarna då? Jag var ganska lugn faktiskt. Jag vet att bilen har funkat bra, allting har funkat bra. Regnet har varit till min fördel. Jag är väldigt säker när det blir lugn körning. Jag gör inte mycket missa av mig. I folkrejs i alla fall. Hur hade jag? Nej, så kan det vara. Men du, vi pratade sig vid lite i morse här. Då hade du fått ett tips från brorsan Simon om hur man skulle starta. Ha mellan 2 och 5 tusen varv. Det funkar bra. Ja, 2 tusen Simon. Det funkar bättre än både 3, 4 och 5. Så var på segerreceptet. En varm applåd här. Segerar in den i långsatsen. Sandra Hultgren! Och nu skulle jag vilja se språket. 2014! Och så är det dagen var på riktigt igen! Thank you.
pratar om seniorsammanhang. Han kommer ut här. Inte kosten 2017. Tobias Wendt, kom hem med! Oh.
stadsplatsen. Drar vi iväg och... Ja, vem är det? Det är Rottebinger från mitt spår. Det finns en gräns på det. Det är en det var Sandra Larsson som gick runt i varvet när den nybyggda personen är borta. Kommer upp till Strindlund i täten, Kramfors åka.
Det är så här,
åker fruktansvärt fort där framme i ledningen. Börje som börjar lagen med den andra plats. Och sedan då så har han radat upp segrar och ser riktigt het ut framme i ledningen alltså. Börje är säker för vad en familj som går där ute med platsen där Micke Johansson just nu har dragit den längsta stråt då. Ligger du jaga på Ledin som ligger framför på tredje platsen. Ja, men kickar in. Och Börjesson i från fjärde. Meter som går för att han rycker verkligen undan där framme. Avelin och Rosalind har inte en chans att hänga på Börjesson. Nej, det har de verkligen inte. Avelin har fått det riktigt. Glidande in mot målflaggen. Sista självande meter från Börje Sahl från Fjärås motorklubb. Han kommer att ta över veteransingen i Vi har en halvmatt för Roland Börjesson! Ja, Roland, vad säger man? Ja, det tror inte jag. Du trodde inte det? Nej. Jag justerade, tog in den här. Jag var helt krokig, men jag hade mina kompisar som hjälpte mig. Och fick ställa till så jag fick rätt gå in och då kände det härligt. Du måste berätta lite om ditt första varv här. Upp genom andra början så vill du gå på ytterspåret. Det känns som en omöjlig omkörning. Jag har glömt det. Hur känner du dig nu då? Jo, det är härligt. Helt underbart, eller hur? Det är underbart. Det är 10-årsjubileum för NK Master som resumerar veteranklassen. Du har ju så stor som segrare. Härligt. Det förstår jag. Återigen, det är bra här till Dalmatorer. Roland Börjesson! Vi väntar på att släppa hela segern! Och det är Åkerstam som lyfter egen fart! Ja, det är Åkerstam som får det här för att få ner i 2-6-en. Men här är det Åkerstam som får det här. Det är Åkerstam som får det här. Och så måste det här. Det här är Åkerstam som får det här. Ytterspåret har till nedje. Och vilken kurva han gör Åkerstam! Det ska inte gå! Han går inte knappt först under första bör. Robin Åkerstam har sträcket. Jonas får det första fram. Vi har Linus Leander från Säffle på en tredje. Ja, vilken första kurva som missar där borta. Ligger sida och sen kommer backa ner. Han får backa ner mot andra platsen. Leander på tredje platsen. Joel Olsson in från Södra Riksdagen. Det är bra att haka på den här. Det får ont på
men nu är det upp till Linus Leander att sätta krokben för Johansson om inte han ska bli engelska mästersmästare 2014. Vi har sett Linus Leander åka så fruktansvärt fort ute på banan, och faktiskt är det väl så att han har närmat sig borta, tagit någon meter på Johansson som ligger fram i ledningen. Det har krympt ihop, det är en 13-14 meter borta på bort delen av banan. Johansson från Södra, Linus Leander ifrån Säffle, Rasmus Nilsson ifrån Laxå. Mycket tack vare att Leander missar ut på det här varvet. Får vi se. Ah, där borta på botten delen så är det så att Leander återigen närmar sig. Han vet om att det är allt eller inget som gäller här nu. Nu har Linus Leander plockat fram det där extra specialläget. Att han har tagit kapp här nu och är uppe och har nästan plåtkontakt bort genom målhålen. Ska Leander kunna vara med och utmana det här hela vägen in mot målet till Skål som kunde greja? Tack, kom på insidan nu och toucha lite bak själv på Johansson. Det är en fight i Oskar Hansen från Laholm och Åkerslands maskin har gett upp totalt i Amazonen. Där vi kommer ner för backen, då är det gul flagg i målhanger. Leander Schwarz från den hörde ihop sista biten in. Vad tänkte du när du stod hela tiden Leander närmade sig meter för meter? Ja, det var en riktig